Jo, jag tänkte haka i det här med kunskap, eftersom det är den springande länken i vad jag intresserar mig för. Och som jag också tror är den viktigaste frågan när det handlar om internet. Jag jobbade som yrkesofficer på 80-talet och det var en väldigt enkel värld. Saker och ting var rätt, saker och ting var fel och man gjorde på visst sätt så blev det framgång. Det var väldigt enkelt på det sättet. Jag var också uppvuxen och fostrad i en skola som fungerade faktiskt på liknande sätt. Saker och ting var rätt, saker och ting var fel och gjorde man bara på det här sättet så blev det väldigt bra. Det vill säga, se till att ha så många rätt som möjligt på provet. Så var världen då. Och så var världen därför att vi hade en syn på kunskap och lärande som utgick ifrån att halveringstiden på kunskap var ett helt liv. Det innebar i princip att det vi lärde oss i skolan kunde vi leva på hyfsat väl resten av livet. Idag, som Johan var inne på här, så har vi en halveringstid på kunskap som är 3-6 år. Det är väldigt annorlunda kan man säga. Eller borde vara väldigt annorlunda för de som intresserar sig för lärande. Om halveringstiden är 3-6 år eller ett helt liv. För mig så är det diametralt motsatta förhållanden. Det är saker och ting som borde påverka skolans sätt att arbeta och förhålla sig och så vidare. När jag insåg att krig inte var en framtidsbransch så började jag plugga på universitetet. Och det var också en miljö där saker och ting var rätt och det var fel. Och gjorde man bara på det här sättet så blev allting bra. Alltså det liksom fortsatte den här fostran i att det var på ett visst sätt saker och ting. Men hur det nu var så, av någon anledning där så bestämde jag mig för att köpa en dator. Därför jag tänkte att det skulle effektivisera mitt arbete på universitetet där på något sätt. Och jag köpte den här datorn, och jag kommer ihåg att det var en fantastisk upplevelse. När liksom, jag hade aldrig varit i närheten av en dator då, det här var 90-91 någonting. Och det bara öppnades i en helt ny värld. Jag förstod att oj, det här är något helt annorlunda. Detta kommer förmodligen, och jag visste inte hur, men jag förstod att någonstans så kommer det här påverka lärandet. Eftersom jag var inne i en lärandefas själv på universitetet så drogs kopplingarna dit omedelbart. Och så ringer en kompis till mig. Ni kommer ihåg på den tiden, då kommunicerade man ju enbart via fast telefonlina. Och han ringde till mig och sa så här, jo, jag har hört här att du har köpt en dator. Du måste köpa ett modem. Jaha, tänkte jag. Ett modem. Ja, jo, det är för att, och sen ska du koppla upp det på internet. Då ska du ringa till Algonet, heter det. Det var en internetleverantör som fanns. Så jag köpte ett US Robotics modem 288. Ringde till Algonet, fick en massa koder, kopplade upp mig på nätet. Och plötsligt så öppnades en ytterligare liksom perspektivdel i detta. Och jag började helt maniskt fundera på detta. Hur kommer detta påverka lärandet och kunskapsspridningen? Och jag skrev paper på universitetet som handlade om kunskapsdistribution. Från kunskapsmonopolism till individägt lärande och såna här saker. Och det blev ju refuserat direkt. Såklart, det var att gå hem och göra om så det fungerar inte världen. Det enda som datorer har påverkat kommunikationen nämnvärt, det var när man gick från svartvit skärm till färg, sa min sociologiprofessor. Och sen i och med det där så kom jag in i internetbranschen i ett företag som heter Ikon. Och där förkårade man sig ännu mer i det här med internet. Och vi höll på med utbildning och lärande lite grann kring detta. Och sen successivt så hamnade jag som rektor på en grundskola. Det här när internet plötsligt inte var något intressant längre. Då blev jag rektor och kom in i någon annan värld kring detta med lärandet. Och såg plötsligt en tydlig gräns mellan den här fokuset på att faktiskt vår syn på kunskap har förändrats. För den har det. Till att det fortfarande var samma skola som jag gick ut från 25 år tidigare. Det var samma glasdörrar, samma korridorer, samma typer av människor,
samma typer av unga som faktiskt i högre grad sa nej till skolan. Alltså, skolan står inför stora utmaningar, bland annat än att man har en verksamhet som inte intresserar barn och unga längre snart. Åtminstone inte i de högre åldrarna. I de lägre åldrarna kommer det nog ganska bra framöver också. För små barn, brukar jag säga, går inte att lura. Men äldre barn går att lura alldeles utmärkt. Det har vi alla varit med om flera gånger i utbildningssystemet. Men det har också lett fram till att fundera över det här. Vad är då framtid och vad är då kompetenser? Och vad bör vi fokusera på i någon mening? Och det som har hänt är väl att den här kunskapssynen, den har lämnat det här och gått någon annanstans. Och jag vet att man på OECD-nivå har gjort en undersökning och tittat på det här med hur lärare förhåller sig till teknik och IT och så vidare. Och så visar det sig att svenska lärare skattar sin egen kunskap om IT till ungefär 93%. Alltså någon slags... Ja, man kan titta djupare i det här förstås. Men 93% anser att man har en ganska hög kunskap om detta. Men endast 40% anser sig motiverad att använda det. Det är väldigt egendomligt för mig som intresserar mig för skola och lärande. Att människor som är... Alltså jag trodde att lärande är utveckling, förändring och stegvis att röra sig framåt i någon mening. Men det här visar sig att det... Den här gamla uppfattningen om att utbildningssystemet är konservativt, det är verkligen jättekonservativt. Och det är ett jättestort problem. Därför att om vi tittar på den där lilla pricken där, den ska nog på något sätt symbolisera tillgången till information som vi sedan kan processa till kunskap. För ni vet att information blir inte kunskap förrän vi tar in den och i huvudet på något sätt i samklang med andra eller i diskussioner med andra, processar den till kunskap. Vi får en förändring inne i hjärnan som gör att vi blir förändrade och ser en massa saker, inser en massa saker. Och i bästa fall kan vi omsätta det i någon slags praktisk handling och vi har någon slags kompetensperspektiv på det här. Och det här pricken där, den symboliserar då det gamla sättet att ta till sig den här informationen. För skolan så handlade det om att informationen fanns inne i huvudet på läraren, vet ni. Och sen så fanns det i skolbiblioteket. Och det var den tillgänglighet vi hade till den informationen som skulle processas till kunskap. Och det innebar ju att det vi hade där på biblioteket och det vi hade hos läraren, det vill säga en behörig lärare med mängder av ämneskompetens på något sätt, skulle vara en garant för att vi utvecklade rätt kunskap i rätt tid. Med tanke på att halveringstiden var ett helt liv på kunskap så spelade det liksom ingen roll egentligen vad man gjorde i skolan. Utan man erbjöd möjligheter att ta till sig olika saker och sen sätta det i praktisk handling under ett helt liv och så vidare. När vi för in saker som internet i detta, då blir plötsligt tillgängligheten, den är förmodligen större skillnad än vad det här påvisar. Och det innebär att de som då i nuläget stannar kvar i utbildningssammanhang här och hela tiden diskuterar hur vi ska bevara den här lilla, och de som tar klivet in i att verkligen förbereda barn och unga för att göra det som Johan var inne på, att kunna söka på internet, förhålla sig till kunskapen för vad den är, det vill säga att den är inte längre rätt, fel, och det finns väldigt många sätt att göra saker och på. Saker på som leder framåt i en värld som har större möjligheter. Och därför så är ju inte det här med tillgänglighet till internet en teknikfråga för mig. För det borde vara en no-brainer egentligen. Man borde fatta ett enda beslut och det är att utrusta alla unga elever från en viss, kan vi säkert diskutera från när. Men någonstans så måste alla ha tillgång till detta. Därför att inom 5 till 6, 7 år så är jag helt övertygad om att då kommer alla i alla fall ha detta. Och har man inte den tillgången så kommer vi att då medvetet starta en rörelse där vi faktiskt skapar ett A- och ett B-lag. Det vill säga, om ni nu får välja här. Vi leker att alla ni har nu har ett barn som ska börja skolan och ni ska välja skola. Vilken skola vill ni ha till ert barn? Vill ni ha den där? Eller vill ni ha den skola som förhåller sig till kunskap och lärande på det här sättet? Det är väldigt enkelt. Jag tror att de allra flesta väljer det här.
Men därifrån till att fatta politiska beslut och beslut ute i förvaltningar på att verkligen få det här att hända, det är ett väldigt stort steg. Tyvärr så är det så, därför att man ska diskutera det här och försöka utveckla detta. Och det är klart att det måste kanske vara ett stort steg, därför här är väldigt stora förändringar i rörelse. Det handlar om förhållningssättet till lärande, vad man gör inne i undervisningssituationen. Vilka uppgifter ger man till de här unga? Om uppgifterna i den här världen handlar om att begränsa och fråga efter svar i någon slags mening att det finns ett rätt svar och ett fel svar, så ger man uppgifter som också är styrande på det sättet. I den här världen så måste man skapa någon slags förhållningssätt till någon slags analysnivå eller kritisk granskning, och man måste undersöka, man måste titta, det finns inte givna svar. Därför måste man också ge ganska öppna uppgifter, men samtidigt i någon mening styrande, så att man når någon slags uppnående frekvens enligt de läroplaner och kursplaner som finns. Men kanske är det de också som måste förändras. Kanske måste vi föra en dialog kring det här med utbildning och skola som tar fokus på framtiden, och framförallt fokus på framtidens kompetenser. Därför att jag är lite rädd för att om vi inte gör detta och vi inte ser till att alla skolor i Sverige uppkopplas omedelbart och det iscensätts oerhört grundläggande högkvalitativa utbildningar i pedagogisk utveckling och förhållningssätt till lärande, så kommer vi att skapa ett samhälle som består av väldigt många i utanförskap. Om vi nu som .se redovisar här, 1,7 miljoner människor använder inte internet och 1,5 miljoner ganska lågfrekvent, vad jag förstod. Och vi samtidigt har en skola där inte det här är en naturlig del, så kommer vi naturligtvis inte heller kunna dra nytta av de konkurrensfördelsmöjligheter, om jag uttrycker mig så, som vi har framöver. Men det kräver att vi tar fokus på att ge de här unga människorna som växer upp faktiskt det som de ska ha förväntningar på att få. Det vill säga en förberedelse för att leva i det samhälle de ska vara på väg ut i ganska så snart. Och jag tror att den här bilden tycker jag är så fantastisk. Vem vill förvägra det här, undrar man. Eller hur? Och därför så tror jag att i någon mening att vi måste diskutera framtidskompetenser. Därför att om man ska höja den nivå på något sätt, så är det ju det som skolan har varit bra på och är bra på är grundkunskaper. Det vill säga de ämnen som finns i skolan. Låt oss behålla det. Låt oss behålla den grundplattformen att människor behöver lära sig räkna, läsa, skriva och allting som finns där. Låt oss behålla det. Men låt oss lägga på ett antal andra förmågor och talanger som vi också vet att samhället behöver, som arbetslivet behöver och så vidare. Vi pratar ganska ofta om kreativitet, vi pratar om initiativförmåga. Entreprenörskap har av någon anledning hamnat plötsligt i läroplanerna, trots att ingen direkt kan svara på vad menar vi med det. Det är lite häpnadsväckande faktiskt. Men vi har inte gjort hemläxan. Vad är det vi behöver för några människor här framme i samhällskroppen, i arbetslivet, om vi ska konkurrera med Asien och om vi ska konkurrera med det som händer ute i den globaliserade världen? Vi har en massa fördelar i vårt land. Låt oss utveckla dem ännu mer. Låt oss ta in internet i skolan, utrusta alla med de verktyg som behövs. Och se till att föra en diskussion om vad är det egentligen vi ska förbereda barn och unga för. Det räcker att ägna en tid i Kina och besöka utbildningssystemet där. Och ganska snart så förstår man att den rörelse som pågår där, den är här för att gå snabbare. Och det kommer påverka vårt uppdrag i det svenska utbildningssystemet. Och det är från förskola ända upp till universitet. Och det finns ingen däremellan som är fredad, skulle jag vilja påstå. Så var gärna med och diskutera vilka kompetenser som vi behöver, hur de ser ut och så vidare och så vidare. Ni kan ringa mig så kan vi ta en diskussion om det. Hörs jag nu? Vilka forum är det som man kan nå dig i för att föra in sina tankar och liksom få saker att hända? Hur kan man liksom nå dig? Ja, man kan nå mig på mitt telefonnummer där till exempel och i min mailadress. Jag har min hemvist i Rektorsakademin som är ett nätverk för skolledare och ledare ute i arbetslivet eller näringslivet. Och nu så gör vi en ganska
gedigen satsning på just framtidskompetenser där vi inbjuder i princip alla att vara med och diskutera vilka de där är. Och hur sugna är skolledare i allmänhet på att vara med? Alltså skolledare är extremt sugna. De allra flesta är extremt sugna. Men samtidigt så vet alla här som kommer från utbildningssystemet att man kan vara hur sugen som helst. Men fram tills att man börjar diskutera hur ska det här gå till i praktiken, då plötsligt möts man av ett motstånd. Och Schopenhauer, heter han, va? Han sa ju det att alla idéer genomgår tre faser. Ett, hånskratt och ironi. Två, kraftigt motstånd. För nu börjar folk fatta att nu påverkar det här mig också i min personliga vardag, inte bara när jag sitter och pratar. Och nummer tre, det tredje steget, är i allmänhet att det blir till en självklarhet. Och jag tror att ju snabbare vi kommer till den här självklarheten, ju bättre är det för Sverige, ju bättre är det för vår digitala delaktighet. Jag fick några associationer till det du sa med A- och B-lag och tänkte på den visionen som Folkhem Sverige en gång hade när Per Albin Hansson sa att i vårt hem ska det inte finnas några kelgrisar och inga styrbarn. Man hade en väldigt tydlig bild av den här delaktigheten. Det var en association. Det andra var det att på något sätt i Alexandria i Egypten, då ville man verkligen samla all kunskap på ett ställe. Man hade precis den här ambitionen, inte att skydda utan att öka. Och den tredje associationen var en älsklingshistoria jag har med Leif Edvinsson som blev Brain of the Year 1998, vilket inte så poppis i Jantesverige, apropå din gula och din gröna. Och då berättade han hur han fick ett stipendium att komma till USA då 98, eller när han hade gått ut gymnasiet. Och han var så duktig, han pluggade som en iller, han fick alla rätt på allting och fick aldrig stora A. Jag tror att det var i Kalifornien, men någonstans i USA. Och till sist var han desperat och gick till lärarna och sa, varför får jag inte A när jag gör alla rätt? Och då svarade han på ett föga sofistikerat sätt. Vadå då? You are just recycling the old shit. Where is your new thinking? Och han hade ju facit. I Sverige har vi ju facit. Det du säger med rätt och fel. Och då sa han, ju mer galna egna slutsatser du drar, ju mer egna vinklar, desto högre poäng får du. Så blev det ett kvantsprång i hela hans tänkande och han satte igång världens flyt i det. Så att det är någonting i den här rädslan att klösa sig fast i det gula. Underbart att du finns med i Rektorsakademin. Låt oss starta detta med utbildningen. Tack Fredrik. Tack.